kära vänner, varmt välkomna till UUT, eller United Lodge of Theosophists, och våra verksamheter här i Malmö. Som en del av er känner till så har vi regelbundna föredrag här på onsdagar klockan 19.30. Och kvällens föredragstitel är väldigt spännande. Den heter Bamiyan-statyerna och människans utveckling. Vi har också andra aktiviteter här före själva föredraget. Vi träffas redan klockan 17:30 och studerar lite grann och sätter oss in i de teosofiska grundtankarna så som de är presenterade i ett verk som heter Den hemliga läran. Just nu är vi i ett förberedelsestadium där vi ska se hur vi ska närma oss den här boken. Sen har vi också en annan studiegrupp som börjar 17:45 till klockan 19:00. Och då studerar vi teosofin social. Och där är vi faktiskt inne i ett kapitel som handlar just om jordens utveckling och människans utveckling. Och som stämmer väl överens med det som vi ska prata om ikväll. Sen har vi också två gånger i månaden som infaller på måndagar mellan klockan 19 och 21. Så har vi en studiegrupp i två olika texter. Den ena är Bhagavad Gita, som är ett hinduiskt epos som skildrar den inre striden som pågår inom var och en av oss mellan det själviska och det osjälviska. Och hur vi med vad den här skriften kan erkänna oss själva och varandra bättre. Och få inspiration till att gå mer mot det osjälviska sättet att leva. Och sen har vi en annan bok som vi också studerar i samma sammankomst, och det är Tystnadens röst. Ofta kallats boken som handlar om hjärtats lära, teosofins pärla. En mystikernas bok tillägnad de få som är för de av oss som vill gå vidare att försöka utveckla medkänslan mer och mer. Sen har vi också en gång i månaden, den sista lördagen i månaden, så har vi det som vi kallar för Arkana filmgrupp eller filmklubb. Och denna månaden så kommer vi att få se en film som kallas, om jag har förstått rätt, för Mathemagiker. Mathemagician. Nej, säger David och skakar. Den heter The Great Math Mystery. The Great Life Mystery. Nej, The Great Math Mystery. Okej, det stora matematikmysteriet. Ja. Ja, och där kommer bland annat in Pythagoras, eller hur? Bland annat, ja. Men stora drag så är det dokumentär om matematik. Och det är ett spännande ämne. Eftersom Helena Blavatsky säger på flera ställen att själens egen språk, det är matematiken egentligen. Och matematiken är det enda liksom språket som har kvarstått i sin obefläckade form. Så det är rätt häftigt att vi ska få se en sån film. När det gäller Arkanas verksamhet så är det inte egentligen en del av UT. Därför all verksamhet inom UT är helt på frivillig basis och kostar ingenting, utan bygger enbart på donationer och vår medvetna närvaro. Medan då Arkana är ett sätt för oss att få in lite pengar till vår lokal, men främst av allt ett sätt att skapa ett forum där vi kan mötas och titta på olika teman som berör teosofins grundtankar. Och därför tar vi betalt för den fika som vi bjuder på. Och det brukar kosta 50 kronor. Det brukar vara något gott hembakat ekologiskt som bjuds. Så det är lite av våra aktiviteter. Ni kan också följa oss på vår ljudblogg. Där alla de här föredragen och lite andra föredrag från andra loger läggs ut. Och missa inte vår fina hemsida. Där de flesta av alla våra texter kan tankas ner gratis. När det kommer till själva teosofin. Så stod det i antikens Grekland, i Delphi, där det berömda oraklet fanns innan det blev degenererat och började ta betalt för sina tjänster. Så kunde man komma dit här och så kunde man fråga om olika spörsmål man hade för att finna den rätta vägen inåt. Och ofta så hänvisade det här oraklet till den text som stod skriven ovanför ingångsporten till oraklet. Och där ser människor lär känna dig själv. Och ikväll ska vi göra en resa både det inre och det yttre. Vi ska titta på lite av de stora kulturskatterna som de här Bamiyan-statyerna i Afghanistan utgjorde.
Men framförallt, vad stod de för? Vad var symboliken bakom dem? Och hur kan vi nu när statyerna är försvunna bevara de idéerna som de representerade? Och det är ju framförallt om människans utveckling vi ska titta på. De som har bekantat sig lite med teosofin vet att vi tar upp lite svåra begrepp ibland som runder och raser. Olika cykliska förlopp där raser inte har någonting att göra med etniska raser, utan där raser är symboler för olika tillstånd av medvetandet. Alltså en process vi människor går igenom för att utveckla vårt medvetande. Så att vi kan lära oss att medvetet blir mer och mer i linje med medkänsla gentemot varandra, gentemot oss själva och gentemot tillvaron i stort. Och man kan säga att ikväll ska vi titta lite grann också på den här medvetande aspekten. Hur kan vi använda detta föredrag ikväll till att knyta an till det som händer i vår egen vardag? Hur vi alla kämpar för att höja vår medvetenhet ett litet snäpp. Några av grundtankarna inom teosofin som en bakgrund till det som vi ska ha i föredraget är tankarna om att det finns två, kan man säga, aspekter av verkligheten. Det finns en verklighet som är helt, kan man säga, onämnbar, som man inte kan begränsa med någon som helst attribut, och som är det inom oss som är namnlös och utan någon som helst kvalitet. Och sen finns det den verkligheten som vi kan iaktta. Allt det som existerar, allt det som har en början och har en slut, eftersom det innebär i olika former. Så existensen handlar om hur det gudomliga medvetandet har olika former att uttrycka sig genom. Detta brukar regleras genom en inneboende cyklisk lag, som om man är beredd att gå in på den andliga utvecklingsvägen är av största vikt att känna till. Att kunna kartlägga sina egna cykler, att förstå hur mitt eget medvetande fungerar på en måndag, en tisdag, en onsdag, en torsdag, en fredag, en lördag, en söndag. Hur det fungerar i olika delar av året. Var det är av mina största utmaningar, var jag befinner mig just nu. Alltså en slags inventering av vad jag är just nu och varför jag är här och hur jag kan gå vidare. Och detta kan ju endast ske genom att vi sätter oss in i karmalagen. Förstår att det vi möter just nu är ett absolut självskapat öde, som är ett resultat av hur vi har tänkt och känt och agerat i detta livet eller tidigare liv. Vilket för oss in på tankegången om att vi har levt många liv. Reinkarnationstanken. Att allting tar ny gestalt när den gamla gestalten är uttjänad, är också en sån här grundpelare inom teosofin. Och sen den stora frågan. Varför är Herrens namn är jag här? Vad har jag här att göra? Var är jag på väg? Vad är syftet med mitt liv? Vad är syftet med de här sju rundorna i utvecklingsförloppet? Vad är syftet med de sju raserna eller för olika medvetandetillstånden? Och för att sammanfatta det väldigt kort och försöka dra ut essensen, så är vi högt utvecklade väsen här på denna jord för att höja alla de lägre naturrikena. Vi är en sammansättning av de elementala rikena, alltså elementen runt omkring oss och inom oss, av mineralriket, av växtriket, djurriket, och nu är vi i människoriket. Och människans, kan man säga, förnuftsprincip, tänkande kraft, är den mest skapande och verksamma kraften i hela universum. Så det är vår uppgift att höja allt vi kommer i kontakt med genom att leva ett medkänslans liv. Så med det i bakgrunden så ska vi få höra ULT:s deklaration. Och det kan man säga är ett litet dokument som påminner oss själva om varför vi är här. Varför vi samlas här, för att slå en ton, kan man säga. En slags stämgaffel. För att påminna oss om varför vi är här och hur vi tillsammans kan utforska de här universella idéerna som man inte kan sätta någon etikett. United Lodge of Theosophists deklaration. Inriktningen för denna lodge är att självständigt och hängivet tjäna teosofins sak utan att vara bunden vid någon teosofisk organisation.
Den är lojal mot den teosofiska rörelsens stora grunder, men befattar sig inte med tvistefrågor eller olikheter i personliga åsikter. Det arbete den har att utföra och det mål den har i sikte är alltför upphöjda och krävande för att den ska hinna med eller önska engagera sig i underordnade frågor. Detta arbete och detta mål är att sprida de grundläggande principerna i teosofins filosofi och att praktiskt tillämpa den genom ett fullkomligare förverkligande av självet. En djupare övertygelse om universellt broderskap. Den anser att den orubbliga grundvalen för att ena teosofer, varhelst de befinner sig och hur deras villkor än ser ut, är likhet i mål, syfte och lära. Och har därför varken konstitution, stadga eller styrelse. Och denna grundval utgör det enda bandet mellan dess associerade medlem. Den strävar efter att sprida denna idé bland teosofer för att befrämja enigheten. Den betraktar som teosofer alla dem som ägnar sig åt att verkligen tjäna mänskligheten utan hänsyn till ras, tro, kön, ställning eller organisationstillhörighet. Och den välkomnar till sin sammanslutning alla dem som bekänner sig till dess angivna syften och som genom studier och på annat sätt önskar bereda sig för att bättre kunna hjälpa och lära andra. Den sanna teosofen tillhör ingen kult eller sekt, men tillhör likväl dem alla. Ja, då ska vi försöka komma in på ett ämne som inte behandlas så där väl så ofta. En av de mer spännande skulle jag vilja säga i Den hemliga läran, för den som orkar läsa i den boken har kommit till del 2 någon gång. Så är det väldigt primärt det som vi kommer att höra ikväll. Det handlar om i stort sett, det är vår forntid. Det är där vi levde i våra tidigare inkarnationer. Långt innan vi blev fysiska varelser, men när vi fanns på den här planeten. Så det är spännande upplägg som Blavatsky förmedlar och som mästarna har valt att i modern tid förmedla till oss vanliga. Jag vet inte hur mycket ni känner till den teosofiska utvecklingen när det gäller människan. De 7 kontinenterna som hon kommer att leva på. De 7 rotraserna som hon kommer att passera igenom. De 7 rundorna som vi också passerar igenom. Det är sådana nyckelord som bygger liksom upp kvällens vardag. 7-talet är ju magiskt i teosofin, det har vi ju säkert märkt flera gånger. Men 5:an eller 5-talet är ju också lika viktigt. För det kan man säga representerar lite grann var vi står någonstans. Vi har 5 sinnen och så vidare. När det gäller kvällens specifika infallsvinkel på människan. De berömda Bamiyam-statyerna i Afghanistan som talibanerna med gott samvete sprängde i luften. Av ingen som helst anledning. Det förändrar ingenting. Tråkigt för den som inte har sett dem. Själv var jag där på 70-talet och tog en hel del bilder och ligger på vår hemsida som man kan titta på. Hela Bamiyam-dalen var ju ett känt ställe för de som reste mellan Europa och Kina på sin tid. Genghis Khan röjde hela staden. Den lilla byn som finns kvar är resterna av en mycket större stad som ligger mitt uppe i Bamiyam-dalen. Är ni bekanta med Afghanistan så har man Kabul lite längre ner och långt upp i bergen, 2 dagar tar den nästan att åka dit med jeep. Där ligger en liten dalgång. I den hemliga läran beskrivs det hur kinesiska resanden på sin tid passerade förbi. Och man beskriver dalgången helt fantastiskt som en jättedal
med bergsklippor med tusentals celler där buddhister hade slagit läger. Och där det fanns jättestatyer över 50 meter höga, 57 meter. Närmare bestämt var den ena och den andra något mindre. Och en tredje finns också synlig i en dalgång. Men det där finns inte längre. Det är borta. Men bilder finns ju där om. Och tanken kring det. När Blavatsky skrev sin hemliga läran, så räknades det på sin tid som den största bildstolarna som finns i världen. Nu finns ju inte de längre, så jag vet inte vilken som är det nu. Men syftet med de här statyerna, som i allmän folkmun kallas för Buddha-statyer, men enligt Blavatsky och mästarna har absolut ingenting med Buddha och buddhornas idéer att göra, utan det fanns en grupp långt innan Buddha kom till Miyose som hade dessa och som har byggt dessa statyer. Så det är så forngamla, så urgamla kaoiska uthuggningar i bergen som skulle illustrera människans fysiska och andliga utvecklingsstadier i sten. Och ska man översätta det då lite grann teosofiskt begripligt, så är ju läran i teosofin att när vi föds hit så är vi astrala väsen. Vi är finmaskiga, fineteriska varelser. Alltså inte alls denna lilla hybrida fysiska dvärg som vi är idag. Utan vi var stora, vi var jättar. Vi rörde oss här på jorden i en eterisk form, massa, en substans som, ja, den finns ju idag också på de mindre planen. Men de här varelserna, jättarna, som finns beskrivna i till exempel Bibeln som Gibborims, överallt om man läser myter så kan man se att det talas om dessa forna varelser som befolkade planeten. Sri Lanka har sina Raksha, Indien har sina Danvara och så vidare. Allt det där finns beskrivet. Blavatsky räknar upp dem allihopa i andra delen av den hemliga läran. Det som är spännande för oss och det som gör det lite extraordinärt, det är ju att Blavatsky kopplar ihop de här stora jätteformerna med människans utveckling. När vi pratar om människan inom teosofin så skiljer vi oss radikalt från vad modern vetenskap anser om människan. Modern vetenskap, där är människan max 4 miljoner år gammal, och då är hon väldigt specifik. Men teosofin backar en hel del och går ända tillbaka till 18 miljoner år tillbaka i tiden. Då blev vi fysiska varelser. Märk väl fysiska. För de var astroeteriska och astrala, kaosiska former, så blev vi då förtältade. Hela planeten förtältas. Och vi med den, såklart. Och våra kroppar minskar då i storlek. Och vi befinner oss i en kontinent som då också är 7 enligt teosofin, och 5 har ju framträtt. Den kallas för Lemurien, och den beskrivs kortfattat som en häskoformad kontinent. Från nordpol till nordpol skulle man kunna säga, eller alltså från den norra nordpolen till den andra nordpolen. Som en hästsko. Den delen av Lemurien försvinner så småningom, vissa delar, och resterna därav blir Atlantis. Och Atlantis ligger såklart ute i Atlantiska oceanen. Också en Bamse-kontinent, såklart. Och den försvinner också, som vi vet, för där finns ingenting kvar, det finns berättelser kvar. Och vad som finns kvar idag, det är 5 flytande kontinenter, skulle man kunna säga, lite runt om på planeten. Som har olika former av
människor som bor där. Men för att komma tillbaka till Bamiyan-statyerna och illustrationerna där, så menar den esoteriska och okulta läraren att vi har alltså haft jättestora former här på jorden från början. Precis som djuren var jättestora. Precis som träden var jättestora, plantorna. En del kan man ju redan hitta, fortfarande hitta i Amerika. En jätte redwood forest till exempel. Träd kan vara över 60 meter höga och krävs 20 människor för att komma runt om, när man kan köra en bil igenom dem. De finns än idag att titta på. Man har hittat massor med benrester från jättar överallt enligt Blavatsky. Som hon beskriver platser på och ställen där de finns. Vi har väl alla hört lite till mans och talas om Getin. Vi har talat om det som har läst Tintin. Och andra spännande varelser som rör sig på jordklotet. Men det är enligt teosofin inte detsamma som våra tidigare former före 18 miljoner år sedan. Precis som när vi levde på Lemurien i den tredje fasen, ska man säga, när vi blev fysiska varelser, blev vi också tvåkönade. Det är också en specifik sak. Och så krympte vi i storlek, vilket också har gjort att vi kan vara många fler varelser här på planeten. Men alltså, vi kan öka i omfång och vi kan bli, befolkningen ökar ju i takt med att vi blir mindre och mindre. Och därför ser vi så här väldans många. När vi var jättar här på jorden så var det inte plats. Det är så jättemycket folk som rörde sig. Samtidigt så får man också se det som att det fanns överlappningar. En del folk var fysiska, en del var astrofysiska. En del var helt fysiska. Och djurriken och växtriken låg överlappat också. Så det fanns alltså djurriken med fysisk form när vi rörde oss omkring i mer eteriska former samtidigt, simultant. Jättespännande. Vad vill vi då med all den här informationen som överhuvudtaget är mycket svår att kolla upp? Man får antingen på korrespondensläran och genom analogi tänka sig möjligheten att vi har existerat och vi kommer att existera, tekniskt eller inte, hela tiden i någon form på den här planeten. Och vi kommer återigen inte att bli jättar, men vi kommer att bli astrofysiska väsen. Vi kommer alltså inte ha den här kroppsformen med fem lemmar som vi har idag. Utan den formen är en övergående form. Könet är också övergående. Det är också någonting som kommer att suddas bort. Det är då inte bara modet som suddas bort, att man kan ha vilken typ av kläder som helst. Utan det är könen helt och hållet. Vi kommer inte att reproducera oss på det sättet som vi gör idag. Och vi har inte heller gjort det tidigare. Utan på förfluten tid så kunde man genom tankens kraft projicera med kriya yoga en ny astralform som man kunde ta boning i och så vidare. Delar av den okulta läran transformerar vi om när vi försöker och utveckla vår permanenta astralkropp. Det är ju någonting som en och annan säkert har talat om när vi har stått här och pratat om vägen till att bli en hel människa, bygger ju på att inte skifta form hela tiden, tappa bort vårt medvetande, tappa bort kontakten med den själsliga biten. Det sitter alltså kvar, det medvetandet, i det vi kallar för den permanenta astralkroppen. Eftersom vi då har höjt oss enligt dessa idéer till den femte principen, det manasiska. Och det manasiska i sin tur är ju kopplat till akasha, eller den typen av substans,
där vi kan ha en permanent astralkropp som inte bytas ut. När vi sen kommer till själva människan, alltså den verkliga människan, den människan som aldrig egentligen byter någon större skepnad, den mandatoriska människan skulle man kunna säga, den människan som alltid existerar i en aurisk form skulle man säga, eller i en äggliknande hölje, den delen är ju mandatorisk. Till skillnad från ett liv där vi bara har en form, en kropp, en gång och sen är det slut. Det är viktigt för oss när vi tittar på hela den delen som Blavatsky försöker tala om i andra bandet av den hemliga läran, som handlar om oss människor, hela vår utveckling, hur vår karma har skapats, varför vi är de själar vi är idag, varför vi hänger ihop utifrån sju strålar, hur vi hänger samman med att vi föds under vart ett zodiaktecken, hur vi hamnar under ett visst element. Allt detta är ju gammal alkemisk kunskap som förklarar hur allting i universum transmuterar. Alltså transmutationsprocessen har ju inte slutat att fungera för att det var 18 miljoner år sedan som vi satte vår fot på den här planeten. Utan tvärtom, varje dag skulle jag vilja säga är en transformering som bygger upp vårt väsen hela tiden. Och det är precis vi själva som förser oss med framstegen. När det gäller formen så har den precis som årstiderna sin gång. Man byter inte ut årstiderna så snabbt. Och samma sak är det med våra fysiska kroppar. De har vi haft som de ser ut idag under väldigt lång tid, men i Lemurien där var de kanske 5 meter långa eller 6 meter. Atlantis kröp de ner till 4 meter. Men det var ingenting mot hur vi var i den astrofysiska världen på 57-58 meter eller 30 meter stora varelser. Då kan man ju fråga sig, hur är det möjligt? Var var alla dessa själar? Så vi är idag nästan 7 miljarder människor på den här planeten. Var var alla de själarna under tiden? Ja, det sprang inte omkring en miljard jätta på planeten, det är ju helt tydligt. Var var vi då? Kan man ju fråga sig. Ja, den frågan är inte så svår att förstå. Vi var i Devachan såklart. Vi hade ännu så länge inte kommit ner på jorden på det sättet att vi skapade en förutsättning som idag är helt annorlunda än vad det var då. Vad vi gjorde på den tiden, det sägs till exempel att på Atlantis dagar så byggdes det städer i lava. Större än någonsin vad vi har idag. Till och med där New York ligger idag fanns en stor stad som också gör att New York är den platsen här idag. Eftersom väldigt mycket människor samlades på den tiden, även då tillsammans. Så vi kan se, eller med ögonen av mästarna, så kan vi alltså få information genom att lusläsa andra delen av den hemliga läran. De flesta människor kommer aldrig till andra delen, men om man gör det så är det oerhört spännande information, speciellt om Atlantis dagar. Den kontinenten som så att säga är vägledande, och den karman som vi alstade, den har vi med oss än idag.
Vi är redan idag mycket nedtyngda av den karmatiska atlantidiska utvecklingen. När vi inte var stora jättar som de största, men vi var som den tredje typen var i Afghanistan. Vi levde på Atlantis minst under 6 miljoner år. Det är fantastiskt. Och kanske Lemurien 12 miljoner år ungefär. Så att saker och ting har ju långsamt, kan man säga, förändrat sig. Och man kan ju också tänka sig, hur kommer det bli i framtiden? Hur kan jag påverka mina inre kroppar? Kan jag påverka dem? Och på vilket sätt kan jag påverka dem i en riktning som jag önskar? Att vi har rört oss och att vi rör oss idag i någonting som kallas för rotraser, det känner ni säkert till. En idé som teosofin har fightat upp mycket för. Vi är ju femte rotrasen idag. Sen kommer den sjätte och där kommer en sjunde också. Och här börjar man kunna ta på saker och ting, åtminstone lite grann. Och att de här tidigare faserna är ju någonting som egentligen finns i allting vi gör. Alltså dessa stegen, de sju stegen, är ju närvarande i den teosofiska filosofin på många ställen där man inte egentligen tänker sig att sjufallen finns. Till exempel när det gäller människans inre principer, hur vi under varje fas, vi säger till exempel när vi är inne i femte rotrasen, ja då har vi också utvecklat fem sinnen. Så har en koppling direkt med våra fem sinnen och våran femte rotras. Och längre fram i tiden så kommer vi ju såklart till den sjätte sinnet och det sjunde sinnet. En del av oss kanske redan idag har utvecklat de här sinnena med klärvoyans och klaraudiens, förmåga att se och höra på avstånd och så vidare. Men det finns någonting annat också som kommer in i bilden. Den kallas för under. Och de här runderna är ju också ett kapitel för sig själv i teosofin. Som speglar i grund och botten flera olika saker. Den speglar människans fysiska utveckling. Den speglar människans energetiska utveckling. Den speglar människans medvetande utveckling. Den speglar egentligen allting vad vi är med om, de här runderna. Och det sägs att vi är i den fjärde runden just nu. Och att vi befinner oss i den fjärde runden innebär, enligt teosofin, att fyra grundelement finns runt omkring oss, som jord, eld, luft och vatten, är fullt utvecklat. Så allt som händer är ju uppbyggt på de här fyra elementen. Och tidigare faser så sägs det också då att olika andliga ledare, olika dhyanibuddhor, tar ansvar för olika utvecklingsfaser. Just nu så befinner vi oss i den fjärde runden och vi pratar väldigt mycket om en snubbe som kallas för Kamadeva. Vi pratar väldigt mycket om hur energi och begär är ute liksom på någon sorts lång resa och att vi måste lära oss att utveckla de andliga sidorna av vår fjärde princip. Och vi är ju också någonting som vi kallar för karmamanasiska väsen.
Alltså begären kopplade mig intellektet eller intelligensens lägre former. Så vi är inne i en utvecklingsfas. Vi pratar ju om Antas Karana, alltså bryggan som ska kunna föra oss uppåt eller inåt mot centrum. Men att vi idag är kamamanasiska väsen och att det är karma, den fjärde principen som styrs här genom den fjärde runden. I dess femte underavdelning, alltså den femte rotrasen då. Här ser man då lite grann hur mästarna logiskt och intuitivt har byggt in de här tankegångarna. Vävt dem samman väldigt tajt för att man ska kunna förstå. Och kanske anstränga sig en aning också för att penetrera. Vad vill man egentligen säga? Vad är det för principer vi ska utveckla? Vad är det för principer vi ska lämna? Eller förhandliga? Eller noetisera som vi ofta pratar om? Jo, det är just den karmiska delen av vårt väsen. Den ska ju noetiseras. Energin. För om inte den gör det, ja, då finns det ingen chans för oss att flytta vårt fokus mot koncentration, mot arana, mot samadhi och allt vad det heter. För det är där de djupare medvetande skikten ligger. Och det är det som ligger för dörren för oss att utveckla. Det är det alla söker genom yoga, genom meditation, genom esoteriska studier. Genom att leva ett sunt liv. Det är just att transformera den här manvantariska varelsen. Mig själv. Under hela perioden. Så att jag under den tiden. Jag tillhör den här strålen. Den manvantariska strålen. Att jag då bygger upp. Ett kontaktnät i min hierarki. Skulle man kunna säga. För vi sorterar alla under var sin hierarki. Våra medvetanden är ju ett tillsammans. Men det är också ett brutet ljus i manifestation. Så vi har då sju strålar. Och de där sju strålarna i sin tur, ja, de är brutna på tusen en olika sätt. Hela vägen ner tills där vi står idag i vår utveckling. Så man kan ju fråga sig, hur ska jag kunna dra nytta av de förändringar som håller på att ske mitt framför näsan på mig? Hur gör jag det? Ja, ett sätt, ja. Kan du gå innan du går vidare förklara begreppet noetisera? Ja, noetisera är ju i motsatsförhållande till att bli psykisk. Noetisera, enkelt översatt, är förandliga oss. Förfina oss. Det finns en hel lärare som heter noetik. Som går ut på hur vi ska lära oss att bli mer andliga i livet. Det finns en artikel av Blavatsky som heter Psykisk och noetisk verksamhet. Som var man kan studera på egen hand. Det finns online en lång rackare. Där hon går in, alltså där Helena går in på hur vi genom att leva på rätt sätt bygger om våra celler. Vi bygger om våra organ. Vi bygger om vår hjärna. Hela tiden. Genom att göra de rätta sakerna. Genom att äta de rätta sakerna, genom att kläs på ett särskilt sätt, genom att göra en mängd saker i kombination, så skapar vi förutsättningar för att noetisera vår verksamhet, våra handlingar, rent ut sagt vårt medvetande går i en viss riktning. Och ju mer den går i rätt riktning, om man kan säga så, ju mer kommer det ske i vårt väsen. Ju mer kommer det att ske med oss i drömmar, i vardagen. Vi kommer att transformera oss själva precis dit vi vill komma. Och det är ju det hela den här historien
vad de olika statyerna visar på hur vi har transformerats genom vårt tänkande från att vara stora jätteväsen fysiskt till att vi har plockat ner på cellnivå och konstruktionerna har blivit mindre och mindre. Det är ungefär som vi kan se på 10 år hur en datamaskin som var jättestor för 10 år sedan ryms 10 gånger mer eller 100 gånger mer en liten Mac. Innan kunde det vara en hel jävla maskin som till ett helt rum. Samma mängd finns plats i ett litet bergskristallchip. Då förstår vi ju hur mycket information som finns inom vårt lilla mandantariska medvetande. Det är det som är vi. Om vi kan kanalisera ner detta i vår lilla box, med vår lilla fyrkantet, vår kameranatiska väsen. Ja, då blir vi som gudar, vi blir som änglar. Vi kan flytta berg. Vi kommer att ha alla de 6 eller 7 elementen, de 7 tattvan, till vårt förfogande. Alla okulta förmågor kommer att finnas i vår hand. För att inte bara räkna upp helt vanliga erfarenheter och kunskaper som att kunna tänka logiskt, att handla med medkänsla. Så när vi tänker tillbaka på den långa resa vi har gjort nu under 18 miljoner år så kan man ju fråga sig, tycker jag, vad har man gjort egentligen? Vad är det som egentligen har åstadkommits? Hur kan det vara att det ser ut som det gör på den här planeten? Hur kan det vara att vi roar oss med att fördärva fornminnen och saker och ting som illustrerar vårt arv och vår utveckling? Vad är det för krafter som är i görningen som inte har något annat för sig än att ta i sönder gamla manuskript? Saker och ting som visar på hur historien hos oss människor varit. Tja, kan man ju säga, vad spelar det för roll? Enligt Feng Shui så ska man ju städa upp allting. Man ska inte ha något skräp någonstans. Det ska vara ett fritt flöde. Det är ju bara ett hinder, alla dessa stenar och bitar som trycker ner oss. Vi ska väl leva i nuet. Ja, men vad är det som säger man inte kan ha både och, skulle jag då vilja säga. Alltså att kunna ha dessa fantastiska minnen som har stått i årtusenden och åter årtusenden. Det har varit oerhört mycket jordbävningar och konstigheter i de områden. Men de har stått kvar. Men en liten grupp talibaner, de lyckas få bort alltihopa på en eftermiddag. Och man kan ju fråga sig, är det symptomatiskt för Kali Yuga, den perioden som vi är inne i nu, astrologiskt sett? Ja, i högsta grad är det det, ja. Det kan man inte skydda överhuvudtaget den här minnesmonumenten och sådana, så kan man inte skydda det nu från människor. Det måste ju finnas människor i tiden som... Ja, tyvärr så finns inte den möjligheten. Det finns ju många krafter som under andra världskriget var gällande när man gjorde olika symboler som man inte skulle bomba där och så vidare. Men det gjorde man ändå. Och vem kan hålla reda på folk uppe i Afghanistan i bergen? Nej. Det är inte så lätt. Men det hade varit önskvärt, det är ju riktigt. Och man kan ju inte förstå liksom att, eller rättare sagt, man kanske kan förstå. De har ju fått enorm uppmärksamhet genom att blåsa de här Bamiyam-statyerna i luften. Men om man tror att man ska plocka ner buddhismen på den vägen, då har man ju fått helt fel för sig. Och tror man att man ska plocka ner den okulta läran på det sättet, ja, då tror man att man är helt ute och cyklar. För det bygger på inre tankekonstruktioner, inte på sten, stål och annat material i vår
skiftande värld. Absolut inte. Så de idéerna som Blavatsky plockar fram och som hon kopplar till just Bamyan. Jag skulle råda er att gå och läsa de sidorna om 370 andra delen i svenska hemliga läran. Om 3-4 sidor framåt. Och en 3-4 sidor bakåt också skulle jag vilja säga. För där pratar man om jättar generellt. Man pratar om påskar. Man pratar om andra stora byggnadsverk som människan har åstadkommit. På olika ställen. Det är inte bara Bamyan som kommer in. Men på den tiden var det ju de mest kolossala statyerna. Man kunde gå ut i Buddha-huvudet till exempel. Eller i huvudet. Man kunde ställa sig ett huvud och titta ut över dalgången. Och vill ni göra det så får ni klicka in på vår hemsida. Så kan ni titta på en del fina bilder där. Väldigt tråkigt skulle jag vilja säga. En fantastisk liten by mitt uppe i Centralasien. Men historien går vidare. Just nu så håller man på att mangla väldigt mycket nere i Irak och Iran. Gamla saker som har stått i årtusenden. 5-6 tusen år, då bara skövlar man ner statyer och har roligt med det. Ja, men hur ska man göra det? Man ska inte göra någonting man måste lära ut. Ja. En förståelse och respekt såklart. Ja. De statyerna som är på påskan, som du nämnde det, ja. Är de äldre eller är de yngre? De är äldre. Och då har Teosofin också en annan idé om det hela än att man har rest ställningar och huggit ut dem så att säga, som det användas ut som Thor Heyerdahl och bland annat trodde och en del andra norrmän. Teosofin hävdar ju att de här statyerna har både varit uppe och ner och vänt så att säga. Va? Alltså de har varit under vatten länge och kommit upp igen. Så de som hävdar sig har skapat dem är inte de som har skapat dem nu, utan de skapades under Atlantis dagar. Mm. Det, var skulle, det var det jag skulle fråga, just är det tillhör de Atlantis? Man har till och med gjort en massa DNA-spårning och sånt på alla de som bor runt omkring och så. Va? Men folken som bor på dem. Alltså, det finns ett annat ställe i hemlig lära som är oerhört spännande också. Som menar på att påskan som ligger då mitt ute i Atlanten och en del andra öar. Är ju topparna på jättestora berg som fanns på Atlantis dagar. Och att, ja vi vet ju att Atlantis sjönk ju genom en jättetsunami, en jättevåg. Och vi vet ju också att det berodde på dels den cykliska gången, men det berodde också på att många av dem som strök med, många av jättarna där faktiskt också, många av de mörka krafterna som ströks med finns också mycket om det i del 2. Hur många av de här jättarna blev nedsövda och hur man flyttade sig, alltså det här hela science fiction, hur man flyttade sig. Med vimana, alltså farkoster som man hade på den tiden i luften till Centralasien. Och där var ett krig strax utanför Irland. Ett mycket stort krig där det liksom landet började kan man säga. Men det går att läsa om detta i den hemliga läran och en hel del andra okulta berättelser av Jazz till exempel som är jättespännande. Men jag tänkte att det måste finnas någon fråga kring de här idéerna. Jag har inte sagt så mycket av olika skäl kanske. Ja? Jag har hört andra namn och folk har pratat om Lemurien, Pangea till exempel. Är det någon likhet med det? Det är en likhet mellan Lemu och Lemurien. Men Lemurien är ett namn som en viss kille utifrån djurens utveckling lärde ut att vissa pungarter som finns bara på ett visst ställe och sådana där saker. Han myntade ordet Lemurien och tog så fint till upp det ordet Lemurien just på grund av att det var känt i Australien och det på den sidan. Men nu, å andra sidan, för er som var igång på 60-talet och läste om sådana här okulta saker, så finns det en man som heter James Churchwood
som skrev ett dussin böcker om just Mu. Och Mu var i södra Indien. Den kulturen som fanns i Kerala och på andra ställen. Jättemycket spännande saker hittade man. Ja, men det var något annat du var inne på. Ja, och sen var det mellan Gibeon och Nephilim. Finns det någon... Ja, alltså Gibeon och Nephilim. Dels är det en varelse som finns på andra dimensioner. Men Gibeon är en fysisk varelse. Precis som Lilith. Var kvinnan innan Eva. Ja? Sorry. Yeah. Och den tredje var om alltså att vi, när vi var i Devachan så var det jättar här. Deras element, har de då fördelat sig in i, typ man brukar prata om kollektiv karma, familjekarma och så vidare? Helt klart på samma vis. Men det som inte var utvecklat på samma vis, det är ju att de hade ju ingen femte princip. Jag säger en sista i dig. Du pratar om att nu har vi fem element. Mm-hmm. Fyra element. Fyra element, ja just det. Ett och en annan grej. Men var det då tre element som var aktiva då? Ja, kan man säga. Mer. Hela tiden så började det med ett element. Det är färg, ett ljud och så vidare. Och så byggs det på. Och så byggs det på. Och så byggs det på. Så först har vi synen, sen hörs den och så vidare med sinnena och så vidare. Så det är en progressiv, långsam utveckling. Där mycket av det som finns i djurvärlden, olika djur, byggs in liksom i människan som är då den totala mammalen. Yes? Nej, jag vågnar lite grann, jag vet inte om jag missförstår det, men det är varsin. Det är väl bara relaterat till när vi har den manatiska lågan tänd eftersom det är... Absolut. Men det finns ett så kallat Devachan från den tiden också, som inte är samma sak. Men det har att göra med att vi är borta någon annanstans. Kan det vara på ett annat klot? Kan det. Men det är det inte. Det sägs till exempel att djur som är färdiga, färdiggjorda så att säga, eller har gjort sin bana här på jorden. De flyttar över till glob A. Alltså A, B, C, D är vi på idag, om man ska titta hur rundorna ligger. Men man kan alltså förflytta sig i rundorna. Men det är ju alltihopa på samma ställe. Va? Det är bara ett sätt att rita, förklara att man är på en annan utvecklingsfas. Ett annat medvetande tillstånd. Men glöm, det är inte långt där borta och vi är långt här. Utan alltihopa är här och nu. Fast det är en annan frekvens såklart. Det får man aldrig glömma. Men hur ska man rita upp en sak som ska bli förstådd? Det är inte så lätt. Man kan ju försöka själv. Och hitta på de här idéerna. Det är inte så där alldeles lätt. Fler frågor? 5 minuter på oss. Nu är Andy igång. Kommer något med Dalai Lama? Nej. Slut. De har ju haft vilja av att bygga upp den här statyn. Vem har haft en vilja? Ja, det, alltså andra länder utanför Afghanistan har ju då med stor sorg sett att statyerna är sprängda. Och då har man velat samla medel till att bygga upp den igen. Mm. Men det har funnits en debatt runt det där som man tyckte att om pengarna kunde spenderas på att hjälpa människor i deras fattiga liv istället. Ja, då direkt efter det. Jag har en del sådana artiklar på vår hemsida också. Mm. Som tar upp just detta. Men med så, facit i hand alla år senare. Detta är ändå 78, detta hände eller någonting. 2001. Ja, 2001. Ja, just det. Det var en annan gång jag var där. Mm. I alla fall. De sakerna som fanns där då. När jag var där 77 eller 78. Alltså det går inte att bygga det igen. Alltså det är ju liksom helt meningslöst att bygga upp det igen. Sen de har letat efter en annan. Det skulle finnas en legend om en buddha som var 300 meter. Ja, den ena liggande buddhan.
Men de har hittat en som var det 90 meter och sånt där. De har hittat en, resten av den ligger. Jag har sett det också. Men det är ingenting som liksom på något vis kommer i någon kollisionskurs med den teosofiska tankegången, för att den liggande Buddha, det är en som är inne i vana. Det finns ju sådana på Sri Lanka, de är inte så långa, de är 10 meter långa. Det finns i Burma, det finns i Thailand. När han ligger och mysigt och sover på en kudde. Så var det någonting med att de höll på att hugga ut en. Det var nu på Sri Lanka som var rätt stor också. Ja, det finns en som är redan uttuggen i Kandy. Det finns en ovanför Kandy också. Mm. Så det var jag kan inte titta om man vill se på liggande buddor. Men 300 meter, det är ganska avancerat. En skrift man har hittat, men ingen har hittat en som är så lång. Och skulle den hittas så vet vi ödet. Det är bara lite... Ja, vi ska inte sprida den idén. Hittar du någon Buddhas igen? Ni vet med det sällan uttrycket, möter du Buddha slå ihjäl han. Så de har ju tagit han på orden. Det är riktiga sängrillar, de där talibanerna. De följer sällläran. De är duktiga. Det är bra med den sällläran. Sen. Han skojar. Sen. Ja, men vadå? Säger man. Vadå? Nu förstår jag inte. Vad är det du inte förstår? Nej, vadå? Senläran säger att man... Sen är en stor lära med många riktningar. Alltså det... Men det finns en senskola som har ett uttryck som går ut på att möter du Buddha på vägen så slår ihjäl han. Men det betyder ju inte att man är våldsam, utan det betyder bara att den som dyker upp där och då kanske inte är Buddha själv. Utan det är kanske någonting som bara finns i din fantasi. Så gå inte så hårt in för dig. Utan känn efter var du själv befinner dig. Ja, och inte leta efter en stackars Jesus eller Buddha eller någon annan återfödd snubbe, det leder ingen vart. När det gäller att försöka förstå de här idéerna så skulle jag ju vilja att ni tillsammans med er själva tar och läser runt 300 i del 2, märkväl del 2, som handlar om människan, den atlantidiska utvecklingen. Och där man också glider in på de här Bamiyam-statyerna. Och vad de står för, hur långa de är. Och lite annat spännande som inte är omtalat ikväll. Men man får ha lite att läsa om också. Finns ursäkta mig för att fråga en sak? Vi ska bara säga här vad vi har på programmet. Ja, säg du. Ja, Peter, vill du nämna tidskriften också? Det står det på hemsidan nu. Vilket står på hemsidan? Man köper den här boken. Och, ja, boken får man köpa på särskilt sätt. Mm. Nästa vecka, alltså det är den 20:e, har vi pyramiden. En initieringsplats. Vi har två tidskrifter som tar upp lite temat, nummer 33 som handlar om vatten. Och vi har nummer... Som bara är Atlantis som. Ja, här är lite blandat kompott. Det är bara att läsa innehållsförteckningen. Så hittar man någon runder och raser i den här. Ja, jag har skrivit 4 fantastiska artiklar om detta. Där han försöker förklara vad de menar med det. Lycka till med dig. Ursäkta mig, får jag fråga sist? Jag undrar helt enkelt, jag har ju precis nyss kommit in i saker och så, men jag undrar, kommer ni de här intressanta föredrag, kommer det att återupprepas i någonting? Jag tänker på psykiskt, kommer det återupprepas, är det möjligt att för jag har inte läst någon sån där väldigt mycket. Alltså det finns ju tips som man kan ha eller få. Det är ju att antingen så klickar man in på YouTube och tittar på de 200 som ligger där. Det finns många liknande föredrag, både titelmässigt och innehållsmässigt. Men det är ju så när vi förmedlar det här att vid olika tillfällen så kommer det upp saker och ting som inte kanske finns med i själva titelupplagan. Utan det är liksom allmän, för teosofin är ju en sammanhängande filosofi.
Det är inte en massa hackat och malet, utan alltihopa hänger samman. Jag undrar vilken adress är det man ska gå in då? Som det är www.teosofiskakompaniet.net. Och där finns det också länkarna till YouTube. Du kan även bara gå in på YouTube och klicka på Teosofisk skola. Så kommer också teosofiskakompaniet.net upp. Sen har vi en egen blogg som är lite så och så med just nu, men där finns också alltihopa. Men när du kommer till Teosofiska hemsidan så finns länkar både till YouTube och till vår egen bloggsida på första sidan. Så det är bara att trycka där så hamnar man på rätt ställe och så får man bläddra sig fram. Det är ju ett sätt. Sen kan man ju studera de teosofiska böckerna som finns. Och sen kan man ju bara helt lugnt komma på nästa möte. Långsamt så bygger man upp ett teosofiskt arkiv. Tack så mycket.